När trafikläget tillät fick han klart in mot fältet. Han begärde och fick tillstånd att genomföra ett landningsvarv på låg höjd. Divisionschefens beslut om flygning under övningen inrymde lägsta flyghöjd ned till 30 meter. Dessutom hade divisionschefen beslutat om taktiska låghöjdsvarv vid krigsbas för att bibehålla förmågan till landning vid stort luftvärnshot. Den slutliga färdvägen gick mellan huvudbanan och kortbana D som i David som ligger söder om huvudbanan och flygledartornet med kursriktning 303 grader mot banbörjan, bana 11. Höjden reducerades successivt från cirka 200 meter ner mot 40 meter över marken. Farten var strax under 890 kilometer i timmen. Vid passage tvärs flygledartornet drog föraren av gasen till flygtomgång och ansatte belastning 8,6 G i en stigande vänstersväng för att angöra medvindslinjen till bana 29. Efter att ha svängt cirka 160 grader påbörjade föraren sedan en upprollning åt höger mot planflygsläge och minskade g-belastningen. När minskningen av belastningen passerade cirka 5,5 g uppfattade föraren att huvuden exploderade och han kort därefter sköts ut från flygplanet. Och det där det var en text ifrån Statens haverikommissionsrapport rapport eh, RM 2008 01 olycka med en JAS 39 Gripen vid Vidsel flygplats den 19 april 2007. Att flyga stridsflygplan är farligt, kan vara farligt och det här ledde såklart till ett totalhaveri. Vissa människor, piloter och besättningsmedlemmar har fått betala det yttersta priset. Men i det här fallet så klarar sig föraren och han sitter faktiskt mitt emot mig idag. Det är en stor ära för mig att ha major Stefan Kale med på Maxtent. Stefan Kale, välkommen. Tack så mycket, kul att vara här. Eh, Stefan, du har flugit eh, Jaktviggen, du har flugit JAS Gripen, A, B, C och D-varianten. Du har deltagit i Libyeninsatsen. Du har varit med i divisionsledningen för stridsflygdivisioner. Du har varit uppvisningspilot under väldigt många år och du är dessutom en av dem med allra flest flygtimmar på Gripen i världen. Är du kanske till och med etta nu? Jag törs inte säga tvärsäkert på det, men jag tror det. Mm. Ja, en, en väldigt rutinerad eh, pilot som sitter här och eh, som sagt jättekul att ha dig här Stefan. Och vi kommer naturligtvis att gå in eh, på allt det där eh, nu. Eh, det som du är bekväm att berätta om. Det är vissa saker som vi inte kan prata om här såklart. Men just den här händelsen som eh, vi inledde med där. Eh, den har ju du berättat för mig bland annat vid en utbildning när du var huvudlärare i stridsflyg då, på eh, Flygbefälsskolan, FBS, uppe mm. i Uppsala i kurs. och ja, Vi har flugit tillsammans några pass också. Och, eh, du tillhörde ju, och tillhör fortfarande om jag förstått rätt, F21 uppe i norr. Det hör ja. man nästan på när du pratar också. Men innan vi kommer in på, på den här eh, händelsen, vem är Stefan Kale? Vem är Stefan Kale? Jag är en eh, man i övre medelåldern, får man säga så, eh, som har en eh, familjefar. Tre numera nästan vuxna barn boende i Pite och en fantastisk fru såklart. Eh, har bott uppe i, född och i Pite och en kort session till Luleå eh, och sen tillbaka till Pite och jobbat med det jag gör nu mer eller mindre hela mitt liv. Eh, flyger flygplan i olika former och gör det fortfarande. Och du är uppväxt då i, i Piteå och ja, kommer från familj, sportintresse, vad var det som gjorde att du fick som sökte till Stridsflot från första början? Jag föddes och uppvuxen i, i Piteå och jag bor faktiskt nu bara eh, en par kvarter från där jag är uppvuxen så jag är tillbaka på mammas gata. Så att, eh, jag, eh, jag har det bästa av världarna, jag har liksom ett, ett socialt liv i flygvapnet eh, som är väldigt speciellt och så sen har jag ett socialt liv som jag har kvar från min, eh, min barndom så att säga. både vad gäller familj och eh, jättemycket vänner så att jag, jag trivs jättebra med med boende och sådär. Jag är uppvuxen i Pite trygga familjeförhållanden och pysslar mycket med idrott, Jag trodde taget tag att jag skulle bli Våra nya Ingemar -Stenmark. Som tur var blev jag inte det, för då hade jag ju inte fått möjligheten att flyga flygplan. Jag gjorde ett halvtaskigt försök att spela fotboll också till 20 års ålder jag Ville mer än vad jag kunde. Ja, nej, men det låter, låter klokt. Och vad, vad var det som gjorde att du sökte till stridspilot? Var det lumpen eller något annat? Ja, det var egentligen, jag gjorde lumpen på, på jägarskolan uppe i Kiruna och eh, ärlighetens namn var jag ganska mätt på det militära efter eh, en, en, en riktigt tuff utbildning. Så att, eh, om någon frågade mig när jag muckade därifrån, ska du fortsätta ditt liv i det militära? Då var nog svaret tvärsäkert nej. Sen åkte jag hem och det var väl, det var, det var, det var en riktig slump att jag började i flygvapnet. Det var en kompis som hade gjort lumpen på F21 och berättade lite grann om det livet. Och Så gick jag fjärde året på, på Teknik, fyraårig teknik som det hette då, i Luleå. Och då, då passerar man ofta inflygande flygplan på, till och från skolan i Luleå. Så det var egentligen första gången jag började tänka på det där. Slängde in en ansökan på vinst och förlust och ja, här är jag. Mm. Nej, men det är väl något som går igen när man pratar med eh, stridspiloter att det är inte många som skickar in ansökan med visshet att de kommer klara det utan snarare att det är ja. vinst och förlust. Nej, precis så är det. Var mer, det var också när jag hade gjort första testen uppe i, i Luleå så liksom till min förvåning så, så gick det ju tydligen bra. De skulle skicka mig till Stockholm och då tänkte jag att, att nej, jag åker till Stockholm och bortjord där. Hade, det ett. Men sen fick jag lite hjälp med, med resor och lite pepp och sådär så, där, så jag hamnade jag i Stockholm och så gick det också bra. Mm. Ja, men det, det tackar vi för att du skickade in de där ansökningarna och det kan ju vara en uppmaning till de som sitter och funderar att det är bara skickar skicka in de där papperna. Det kostar ju inte så mycket att Precis. skicka ett papper. Ja, men, och sen så kom du in då och då var det GFU på Krigsflygskolan nere på FM låg den då kan jag tänka mig. Exakt, började där i september 1992. Och så jag gjorde liksom den, den gamla klassiska, eller på den klassiska marken i Ljungbyhed, vilket jag är glad över. Och började där 92, och man flyger bara eh, ganska få pass med lärare. Så, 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 och sen åker man EK i sin SK 60. Jag kommer från en bakgrund då jag i princip åkt, hade åkt på den tiden MD 80 mellan Luleå och Stockholm några gånger. Det var liksom min flygerfarenhet. Så att, äh, fantastisk tid i Skåne, fantastisk miljö att lära sig flyga, fantastiska lärare och äh, allt var bra. Hur var det, jag tänker början på 90-talet, då hade vi också nedläggningen hade väl kommit igång. hur var liksom stämningen? Var det någonting man tänkte på som elev eller, eller var man helt fokuserad på, på att lära sig flyga? Mycket fokuserad på att lära sig flyga, det var det. Men, men, men då jag började, då var det i storleksordningen runt 25 flygdivisioner som är nere på 6 flygdivisioner idag. Som mest jag gjorde grundutbildningen i Skåne och sedermera i Uppsala så la man ner i Norrköping, F15 Söderhamn och vad kan det vara det mer? F6 kanske? Karlsborg. Mm. Karlsborg. Så det var, det, var, det, var, det var ju mitt i den tiden, absolut. Mm. Och utbildningen har väl sett ganska så likt ut när det gäller GFU på SK60. Nu är väl sista GFU är väl gjord med SK60 nu tror jag. Mm. Men kan du berätta lite om utbildningen? Ja, utbildningen, då var det GFU som det fortfarande heter och så var det GTU1 respektive GTU2. Och GFU står för grundläggande flygutbildning och det är precis det där. Det, det man, man lär sig grundläggande vänja sig vid sitta i cockpit, starta och landa. Man gör sina loopingar, man gör sina första roller och man pillar inte någonting på något taktiskt. Inga sådana grejer. Sen, det man, då gjorde man det i storleksordning ett år ungefär. Och sen var man kvar ett halvår och gjorde GTU 1 i Ljungbyhed. Och då började man lite grundläggande taktisk utbildning. Och då är det lite mer avancerad flygning i rote och i grupp. Och man flyger lite lågt. Och jag tror att vi sköt lite attackraketer då också. Så det, det är liksom intro på det taktiska. Sen åkte vi GTU 2, sex månader gjorde vi i Uppsala. Då. Det är liksom en fortsatt taktisk utbildning. Det är ganska, då var det rätt högt tempo på det och ganska mycket avancerade saker med eh, jaktstrid eh, upp till ja, när vi körde rot mot rot, men vi körde mot, rot mot enskild i alla fall. Det är ganska avancerad eh, nivå, så att sen när man slutar GTU då, och flyger i, i eh, två år SK 60 så ska jag vilja påstå att vi var rätt duktig på det. Mm. Ja men det är min det är så, så som man kommer ihåg det då också, att man, man blir ganska duktig på SK60. Man tar SK60 väldigt, väldigt långt, alltså ner till mm. låg höjd och som du säger man i strid två mot en här körde vi. så att, nej, man, man känner sig ganska varm i kläderna där ett tag. man får flyga mm, mycket. Mm. Hur gick själva utbildningen för dig då? Något som jag själv reflekterar att man har ju det har ju alla elever. Lite så här ups and downs, vissa saker faller, man, ja, faller sig naturligt att man har ganska lätt för och andra saker tycker man är ganska svårt. Hade du någon här som sticker ut och jag ja. tänker kopplat till press med avskiljning och sådana saker? Nej, precis, det, det, det man tar med sig, eller när man liksom hör talas om flygskolan så är det ju tidigare, sig på 80-talet och tidigare än så, så, så var det ju väldigt stor del som, som fick sluta och som blev helt enkelt avskilda. Vilket blev betydligt mindre under 90-talet och med bättre pedagogik och så vidare. Men, men såklart lever man med den pressen och det är lite speciellt när man kommer från en vanlig skolmiljö och liksom då kanske brottas med ett bra eller ett dåligt betyg. Men här, här brottas med att man eventuellt helt enkelt skulle få åka hem. Då. Så att, så att vi, jag ska inte säga att det var liksom en hämmande press men det var en, det var en rejäl press att liksom leva med det där. och vissa eller en svårighet att veta var man låg någonstans. Liksom att, om, om, man, om en lärare sa, sa uttrycksvis på ett visst sätt tänkte man fasen är på gränsen till att bli avskild nu? Eller... Så det tyckte jag var lite utmanande att inte liksom veta riktigt hur det går för en. Mm. Ja, men det, det reflekterar jag själv också mycket man tittar också, att det är nästan en, Man har designat det så att man ska inte riktigt veta hur det går utan man lägger nästan högre press på sig själv ja. än, än vad lärarna gör. Min, min magister Nisse, jag vet inte om han lyssnar, men jag hoppas det. Han, när han sa att det går ingen skugga över det, då visste man att det låg det ganska bra till. så, så att det, det, det finns många ur den äldre skolan där. Ja, och sen så, som du sa, då, GTU grundad i taktisk utbildning började man nere på Krigsflygskolan och sen så upp till Uppsala F16, GTU 2, SK 60, del 2 där. och Sen så var det 37 då, Viggen för dig. Sen var det 37 Viggen för mig. Vår kör blev ju tilldelad. Fyra platser på F10, en, en, en av de sista kullarna på Draken och så hade vi sex platser uppe på Ullbrand i Luleå då att flyga i Jaktviggen. Och eh, fördelningen av det här fick vi göra själva i gruppen då. Och eh, jag, det var ju min våta dröm att få komma norrut plus att få flyga i Jaktviggen. Så jag var ju mest livrädd att jag inte skulle bli en av de sexton. Men vi lottade och jag lyckades eh, dra en sån lott. Så jag eh, hade riktning mot Luleå för att i aktviggen så tisen, sen var ju på andra sidan parkeringen så att säga i Uppsala då så då börjar vi typ inflygningen på viggen. Kommer jag ihåg som ett eh, enormt eh, coolt steg liksom att gå från SK 60 till till de här stora viggen flygplan och det gjorde vi, vad gör man det, ett halvår ungefär. Mm. Och då lär man sig i princip flyga flygplanet igen då? Ja. ja. Det, det, är liksom, det, det, det är maffigt för en ung människa att få sätta sig i en äh, Viggen och dra iväg första gången. Mm. Ja och det, det, har ju, det har ju gått ganska lång tid under här utbildningen här där man inte har fått flyga det som man så att säga, vill flyga till slut. Där mm. man naturligtvis har fullt upp och flyga SK60. Och idag tar det ju ännu längre tid med mitt ja. och allting. Så. Just det. Men det var inget typ av det här. Eh, flygjägare höll jag på att säga på, på krigsflygskolan i att du hade gjort lumpen utan det var, det var direkt in till, till grundläggande flygutbildning. Exakt, mm. och det, tyck, det, det, det tyckte jag var fantastiskt stimulerande. att, liksom att man, ja, Vi var inte på, i Ljungbyhed många veckor innan vi satt i cockpit första gången. Det kan jag väl ha lite åsikter om idag, att du, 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 man, får, man lämnar besked till en aspirant som ska bli pilot och så sen tar det så på länge innan man sitter i cockpit. Mm. Från, det, från det jag får veta att jag ska bli pilot och vill sitta i cockpit så fort som möjligt och det tror jag ungdomarna idag också känner. Jo, mm. oh, det, det är nog klokt. Och efter det, var det, var det kvar på F16 då eller var det utbildning på Jaktviggen på F21 då efter det här tidsskedet, typinskolningsskedet nere Nej, i Uppsala? Då, då åkte vi, eh, efter ett halvår i Uppsala så åkte vi direkt på GFS, då grundläggande flygslagsutbildning uppe på Urbanbro i Luleå. Där var jag 95, 01, 08 kanske. Och mer eller mindre har jag ju suttit kvar i mm. den stolen. Mm. Ja men det måste vi prata dess... om sen, för det, det, har du, det, har du gjort, det har du lyckats med så att, säga, mm -hmm. att göra. Annars så, för som, man bä, som man bäddar får man ligga. Nej <laughs> ja, men lyssnarna så kan man ju ta med sig att generellt sett finns ett ganska stort behov i resten av organisationerna, alltså staber eh, med mera, nere i Stockholm, Uppsala eh, och andra ställen där det finns behov av folk som har flyg och stridsflygsystem för att eh, ja, man ska ha kompetensen även på ledningsnivå och inte bara på, på divisionsnivå. Då. Men du har, du har lyckats eh, hålla dig kvar ganska bra. Tid. Men vi kommer in på det också. Eh, och hur var det att flyga Jaktviggen kontra att flyga SK 60? Ja, extremt, eh, extremt häftigt. Lite grann av ett dilemma med att flyga stridsflygplan överhuvudtaget. Att beskriva för någon annan som inte har gjort det tycker jag är frustrerande. Att flyga ett väggen eller ett, ett JAS-plan är svårt att jämföra med något annat som jag har provat i alla fall. Men, men, men svaret på den frågan är fantastiskt. Och det här var, måste ha varit mot slutet av 37-skedet, slutet av 90-talet. Vad, vad var det för varianter? Var det, hade ni fått ämnen mot slutet? Där ja, precis. Där ja, vi frågade ju, äh, exakt vad ed editionen hette när vi började kommer jag inte ihåg. Men däremot så fick vi en j 37 David, kom ju, vad ska vi säga, slutet på 90-talet. Och Det som det blev den stora grejen var precis som du säger att vi, att vi implementerade Amram i, i flygplanet. och kunde skjuta radarrobotar på ett helt annat sätt än vad vi gjorde tidigare. Vi fick en, en tv-skärm som är faktiskt exakt så som eh, skärmarna ser ut i 39C idag. Och med, så att det, var ju ett, det var ett jättelyft. Och så att, så att äh, Jaktviggen i slutet på deras karriär så var det ett enormt potent flygplan. Och det normerande hotet här, det var su 27 år tänker jag med A-10C robotar. Exakt, mm. det var det vi, så när, när det, det vi skulle bli bra på, det var ju att äh, fightas mot äh, SU-27, 10C och vi försökte med, med vår robot som var Skyflash på den mm. tiden, alltså en, en totalt underlägsen robot och vi fick taktik, eller Utmaningen var att hitta, hitta en taktik där vi var lite listigare i eh, flygbanemässigt och försökte hitta lägen där vi blev överlägsna för att eh, bekämpa mm. motståndarna. Och manövrerade strid också såklart en del. Man tänker på jaktviggen. Ja. Ja. ja, den stora paradgrenen var ju rota mot rota. Det la vi väldigt mycket tid på. Mm. Både för att det behövdes och inte minst för att det är det liksom flygtimshöjande och eh, sist men inte minst jävligt roligt. Ja, och sen så förde man ju in 39 Adam runt millennieskiftet på F 1 Och du var väl en av de första på ja, F som ja, vi, var ett, vi var ett gäng som åkte ner då, säg att det var 2001 tror jag det var. Då åkte vi ner en, division, en, en kommande flygchef, en kommande divisionschef, flygingenjör, alltså två stycken, eller en som kunde sitta i divisionsledning och en instruktör. Och jag var, jag var den instruktören då. Så vi var fem som åkte iväg ner till Såtenäs respektive Ängelholm och lärde oss flyga JAS 39 Adam som vi sen tog med oss hem till, till Luleå och då var det vi som liksom höll i utbildningen och introducerade för övriga divisionen där då, under 2002. Tror jag då. Hur var det steget att gå från, från jaktvigen till 39 Adam? Framförallt så, så är det ju kul. Det är ju liksom, allt nytt är ju roligt och nya prylar är ju roligt. Sen var det så här också när man kommer från, som jag var inne på, g 37, David var ett potent flygplan. Så mm. det, var, det är ju såklart vissa saker som man, som man, som man liksom, det här är förbjudet att säga för yngre, yngre piloter, att det var ju vissa saker som var bättre i g 37 när vi började där. Men hur var det intuitivt när man har flugit i g 37? Mycket av saker som man känner igen i cockpit. Flygplanet i sig, lite grann som att gå från en gammal bil till en ny bil som är lite rappare, eller inte, inte lite utan betydligt rappare såklart. Så kul, fantastiskt stimulerande att börja flyga 39 Adam. Hade Mikael Grev här för några veckor sedan, han sa, jag tror han gjorde liknande, att gå från en jänkare till en sportbil. På något sätt. Ja, men, ja, men, jag har hört en jämförelse, de brukar säga samma sak själv, och det är ju precis så. Och, sen säger man, det, är, det är ju vissa fredagar om man hellre skulle sitta i en jänkare än i en sportbil också. Så, det, <laughs> så det, är ju, det, är, det är ju saker som var liksom med, med storleken och motormöllret och sånt som man kan sakna från så såklart. Vilket flygplan för du då? Ja, jag, av de jag flyger så alla dagar i veckan så föredrar jag 39 CD. Mm. Det jag flyger just nu. Det är, det är ett fantastiskt flygplan. Sen, sen har uh, j 37 och j 39 A såklart uh, saker. Du, alltså, ett flygplan är ju en kompromiss. Det går alltid att hitta en. Det går att hitta saker som är bättre än P28 än i 39 c om, om du säger så. då kanske skönare stolar i den eller någonting. Men, men, men kompromissen som ett flygplan är så är ju 39 CD fantastisk skapelse, tycker jag. Så det svaret jag föredrar är alla dagar i veckan. Och det Du sa någonting innan där just med att du gick från egentligen den mest mogna delen av 37 familjen då, alltså JA 37D som i David till 39 Adam och då finns det vissa saker som till och med kanske är bättre i 37 alltså som inte hunnit mogna i, i systemet. Då. Var har du kommit något, något spontant så som du kommer på eh, här och nu? Nej, men det var ju eh, mycket, mycket presentationer i, i mjukvarumässigt, hur saker och ting, HMI mässigt, hur det presenteras för piloten i flygplanet. Så var det vissa saker som vi under många år har kommit fram till i g 37 så här ska vi ha det. Eh, eh, jaktlänken var väl fantastisk i 30, 37. Var vi inte riktigt där då? Länkarna. Lite grann också stril som vi hade uppe i presenterat i cockpit i en, i en 37 Vi var ju inte alls där med med 39 av dem på den tiden, så det var vissa saker när man sätter, sätter sig i och ska göra ett uppdrag. Ja, frustrerande. Det här är det här har ju vi varit bra på innan och nu är vi dåliga på det här, men sen är vi ju bra på eller vi mycket, mycket bättre på många, många fler saker så såklart. Ja, men precis. Nej, men det är väl så som det går lite i livscykel att de det tar ett tag att komma i Och så, så kommer det så var det ju sen när vi började flyga 39Cesar också. Det var ju första editionen man får där. Det, det är ju såklart omoget och, och så kommer det vara när man introducerar 39Erik också. Eller där är vi ju säkert med 39Erik nu utan att ha speciellt mycket insyn i det. Och Det är ju så att bygga nya saker och det måste man ha förståelse och, tår och mod för. Mm. Hur upplevde du övergången från eh, att man måste hålla mer eh, överblick över saker som alfa och g eh, ja, och till ja, så kallad carefree manoeuvring. Hur var den övergången? Ja, ja, bara bra. Alltså det är ju det är, det är Guds gåva till piloten att, att liksom jobba med carefree manoeuvring. Att, att liksom jag kan eh, vårdslöst uttryckt eh, bete mig hur jag vill med styrspaken och gasen och liksom flygplanen kommer att se till att jag inte överbelastar, kommer, kommer se till att jag inte hamnar i departure och så vidare. Så att man, jag, kan ju, jag kan ju ägna betydligt mer tid och kraft eh, åt saker och ting i det taktiska upplägget än att, än att pyssla med mitt flygläge. Mm. Så det är bara... En, en, enda saken som blir lite sämre där, man boxar väl in, alltså, prestandamässigt på styrsystem och sånt kanske man är inte utnyttjar till sitt fulla potential i och att Men det är så många andra pros med det som, så att eh, det är ju bra att ha för en pilot. Mm. Och övningen när ni körde 39 mot 37, alltså gripen mot viggen i till exempel mm. För den Jag får mycket sådana frågor på, på kanalen just här. hur skulle 39 gå mot 37 och så. Hur vad kan man säga om sådana? Ja, det kan jag svara på, för det var ju liksom eh, när vi kom upp till F21 med våra första fem 39 Adam och 39 Adam var ju en eh, styrsystemsmässigt lite rappare än 39 cs så det var ju ett väldigt agilt flygplan med, med 9G per stand precis som vi har nu och eh, i, många Jaktviggen inklusive mig själv har ju hållit det flygplanet fantastiskt högt och liksom vad, vad gäller eh, kurvstrid och flyga fort och sådana saker. Man, när man blir pilot och sitter i ett flygplan så förvandlas man till, ofta till en, en, en pojke och, och man pratar om mitt flygplan går fortare än ditt, mitt svänger mer än ditt. Mm. Så det var ju lite grann där också vi snackade om, och så sen, om just sådana saker. Och då var det en av pilotkollegor som flög på divisionen bredvid som fortfarande flög väggen och då sa de att vi åker upp och så sen Sen provaxlade vi för typ ungefär se vem som springer snabbast. För det var, det var snack om att eh, accelerationen på Viggen var, upplevs ju brutal. Det kan jag skriva under på. Och, och, och den känns ju inte lika brutal i en 39 Varför vet jag inte. Men då åkte vi upp bredvid varandra på lite låg höjd och så sen typ räknade det 3, 2, 1, tände EBK Och det, är ju, det var absolut inget snack om vilket flygplan som var snabbare. Så då hade vi bevisat det. Och, så och sen... vilket flygplan var det då? Så att vi är med det. Ja, det var, är det. <laughs> ja, det var, det var absolut JAS 39 Gripen som var betydligt snabbare i accelerationen än Viggen. Det, det har jag sett. Eh, sen samma sak, <clears throat> eh, manövrerar vi mycket mot Viggen och det är ju det är en helt annan spelplan. Och när man sitter i en Viggen så, så bullrar det och stånkar lite mer och skakar och grejer. Så det känns lite mer dramatiskt. Så man kan tycka att jag Svänger ju fantastiskt med flygplanet och det går fort och det händer mig Men sen när man sitter i en 39 och tittar på, på det där utifrån då var det nästan så att jag tänkte, de måste ha fått något fel på styrsystemet för det, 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 det svänger ju ingenting. Liksom. Mm. Så det var utklassning kan man ja, säga när det gäller sväng ab Ja, mm. absolut. Mer mm. än utklassning. Mm. Ja, då har vi till alla Viggen-lovers där ute har vi tyvärr av... har ni hört det från... från alltså, jag är också en så lover <laughs> Ja, jag, jag får aldrig så mycket kommentarer på saker som när jag säger fel när det gäller någonting med Viggen och 37. Så att, så att har du haft möjlighet att testa Digital Combat Simulator någonting och flyget till 37 37 i den här dataspelet? Nej, jag har sett, nej, det har jag inte gjort. Nej. Nej, det är väl ett tips där ni får bjuda in Stefan. Till. Jag är en jaktviggen kill så jag flyger inte till OS <laughs> Det är en principgrej. <laughs> ja, det är bra, då fick vi in det också. Hur skilde sig övningarna när man har gått från 37 till 39 då, hur, hur ändrade ni liksom upplägg och, och träning på divisionen? Ja, Egentligen så det som gjorde att vi förändrade ganska mycket hur vi övade, det var ju omvärldsläget. Det var i samman med att muren föll och kalla kriget per definition upphörde upp och där någonstans i början av 2000-talet så då, då var vi liksom i en den här strategiska timeouten så, så att vi, vi hade ju liksom ingen naturlig motståndare så att vi sökte oss andras eller våra politiker och våran utrikespolitik sökte sig mer mot internationella samarbeten. Så att det var också lite frustrerande för då, då börjar vi med det här, så här, 2003 var första gången vi var på, på någonting som liknar en NATO-övning och då kommer man ju där, där då, och då var vi verkligen kusiner från landet. För 39A var ju byggt precis som det, som det skulle vara för att försvara fosterlandet med, med allt vad det innebär. Eh, och inte byggt för att vara med i ett interoperabelt sammanhang. Så, att, så att det var lite frustrerande. Nu har vi nya flygplan och så är vi fortfarande inte alls så bra på det här. Nej. Så att, så 39-Adam-tiden är den första att skriva under på att det var frustrerande i de övningarna som vi var med för då var det nästan bara internationellt samarbete. Vi var i Holland och Norge och Europa på övningar. Och så sen, både, både för att vi hade ett riktigt kunskap och flygplanet var ett riktigt uh, byggt för det där med liksom, till exempel bullseye-presentation och sådana saker. Så, Vad är bullseye för någonting? Bullseye är egentligen en, en, en referenspunkt som vi lägger in i, i flygplanet. Samma man med någon annan. Uh, eller om man, om man säger så här att back in the days när vi flög med Viggen så hade man geografisk ledning. Då säger man du har ett mål som ligger 10 km norr, Norrtälje. Nu säger vi 10 km, då säger man 36010 från Bullseye. Så det är en referenspunkt som, som, man, som man kan flytta beroende på var the Battlefield är så att säga. Så det hade vi inte, så att då, då fick vi liksom sitta och handgöra det här på en karta och då kände man sig inte så proffsigt så det var frustrerande. Sen när ska gå in, eh, vi fortsatte med de här övningarna då. Det, det blev mer och mer internationellt eh, och sen 2006 så började vi flyga 39 cs då. Mm. Och det var ju eh, allt det här som alltså vi saknade i 39 Adam. Det var, ju, det, eller var och är ett otroligt inter, interoperabelt flygplan med bullseye och med eh, Ja, liksom allting i databaserna inlagt för att färdas runt jordklotet och, och kunna vara med i internationella insatser. Så att vi fick det 2006 och redan 2006 så åkte vi på en övning då i Alaska som var otroligt uh, spännande. En liten kuriosa där då när jag säger att allting var bra. Vi hade rätt vapen, vi hade precisionsstyrda bomber och så vidare och så vidare. Det, man in, det vi inte hade när vi kom till Alaska upptäckte vi, det var ju att just den här bullseye-presentationen var, var inte hänsynstaget eh, missvisningen på magnetic och true north. Just det. Så, och där, där uppe i Alaska så skiljer det 27, det skiljer 27 grader. Mm. Så att från att vi liksom sa att nu kommer vi kunna ange positionen ifrån till bullseye med en enorm säkerhet så upptäckte vi när kom där att vi, vi måste plussa respektive ta bort 27 grader. Och det, det är jobbigt för en hjärna med en flyghjälm på. <laughs> Tusen kilometer i timmen. <laughs> ja. Men det är fixat nu så nu tar flygplanet hänsyn inte beroende på var i världen man är. Så. Mm. Ja, men det är ju sådana här klassiska grejer man pratar om, det. the devil is in the details. Alltså, ja. Det är sådana här ja, så små så saker ja. som man Absolut. tycker är en skitsak som kan få extrema konsekvenser för workload, alltså hur mycket ja. man har att göra på jobbet. Ja, Spännande. Och något du kan säga där, det var en ganska kort period då med Adam, eller kort och kort, men sex år ungefär. Då ja, på, exakt, mm. det var jag, men det kan man också reflektera över. Jag flög i Viggen i fem, sex år och Adam i fem, sex år. Men är det någonting man, jag kommer ihåg från min flygkarriär, så är liksom, eller man kan reflektera över att jag satt på så mycket prägel på, på min flyg, mina minnen från att ha suttit i flygplan, det är just den tiden med Viggen. Det känns som jag flyger flugit ja, jättemånga jätte år i Viggen. Och jag är, flyg i typ 23 år med JAS och fem år med väggen. Men, men minnesmässigt så är det liksom, men det, det man gör i, gör i början av någonting, det man präglas man av. Mm. Ja, det sätter sig i ryggmärgen. Ja. Mm. Och vi kommer ut till det sen också, eh, med haveriet där. Eh, ja, och sen så internationella övningar då. Du har varit inne lite, det var Red Flag-övningar då, Alaska tänker jag mm. det var. Ja. Vad, vad lärde ni er under den här perioden? Eh, så. Ja, vi lärde oss enormt mycket. Alltså, det var ju... Eh, Säg slutet på 90-talet, början på 00 så då var vi enormt duktiga på att försvara landet och liksom sprida oss på baser. Och, ja, med väldigt kort förberedelsetid så, så, så presterade vi bra. Eh, sen det vi gjorde eh, under hela första 11 åren på 2000-talet, det var ju att lära oss från ingenting till allt. Så allt vi gjorde var ju mer eller mindre nytt, vilket är jobbigt men enormt stimulerande. Det är därför det är så roligt att hålla på med det här, för det har varit så otroligt mycket nytt hela tiden. Så man kan ju säga, som jag sa, 2003 började vi åka till Norge, 2006 åkte vi till Alaska, 2008 åkte vi till Red Flag i Las Vegas och så sen var vi i Holland några gånger på fläggövningar och crescendot för oss blev vi på något sätt 2011 när vi åkte till, till eh, Libyen då, det. insatserna vi gjorde där då. Och det, jag brukar säga att när, när jag satt med 2003 i Norge, en 39 Adam och tyckte att oj, vad vi är dåliga på det här och vad vi, vad, vad vi saknar mycket i flygplanet. Exakt den känslan, fast Exakt motsatsen hade jag 2011 när vi satt över, över Tripoli. Och då, att, att, liksom, det här kan vi och vi har ett flygplan som är fantastiskt väl avsett för den här uppgiften. Så känslan när du åkte ner då, för ni löste av FL01 exakt. efter några månader då ja. och tog över med, och då hade ni inte, om jag förstått det rätt, då hade inte ni inte haft spaningskapset till exempel på, på f innan. Det var ju mycket spaning i Libyen som gjorde det. Har ja, gjorde. Berätta lite om det. Nej, men Så var det eh, även om man, eh, flygplanet är jaktattack och spaning så, att, så att det, det, det man gjorde då och fortfarande gör är lägga lägger kanske, vad ska jag säga, 70% på jaktuppgiften, 25% på attack och 5% eller betydligt mindre än det på spaning. Och, eh, första gången jag flög med en spaningskapsel skarpt det var över Tripoli. Jag hade, vi hade gjort det i simulator innan. Och, Sen som gammal jak jaktvinkille så har vi alltid häcklat spanarna på att, sagt att det där är så lätt så det lär vi oss på en förmiddag. Mm. Det, var ju, det var det du gjorde också? Det var det jag fick. <laughs> Det är spanarnas försvar. De skulle väl säga att det finns uh, olika sorters spaning säkert. Uh, olika, olika, olika saker att läsa kring det är Nej, också. Men man kan ju säga, om man ska vara lite seriös om det. Anledningen till att det är så lätt är det att integrationen i flygplanet, spaningskapseln i flygplanet. Spaningskapseln har inte alltid fungerat perfekt. Det, det, det ska jag lite erkänna. Men integrationen med machine interfacet i, i, i en jas ju, gör ju att det är så användarvänligt. Så det är ju Fantastiskt enkelt att använda, fantastiskt enkelt att planera om i luften och hitta, liksom göra uppkomna uppdrag. Det var därför vi, vi fick ganska mycket beröm där och det var just att vi var liksom flexibla och kunde göra, ta uppkomna uppdrag. Och hur, hur stod sig 39 du har väl det lite innan, men hur stod sig jämfört med andra länder och andra flygsystem? Tycker ni så generellt? Nej, vi fick ju som jag, som jag sa väldigt mycket beröm och, och fundera vad fick vi beröm om. Men det var precis det här att vi, ja, det du gör när man flyger spaning det är att liksom, du planerar, genomför ett uppdrag och så sen framförallt allt att du rapporterar det i, i gängse ordning och levererar bra produkter och gör det i rätt tid. Det var vi bra på och så sen var vi ett normalt uppdrag så åkte vi in över Tripoli eller söder om Tripoli och så gjorde vi ett pre-planned mission där och gjorde det vi skulle. Sen åkte vi ut på tanken och så sen eh, ropade vi oss available för dynamic eh, tasking, alltså att eh, har ni någonting åt oss som har uppkommit med kort varsel? Och då kunde vi få det i luften, att ja, vi vill ha det här och det här exponerat. Och då vårat, vårat, vårat eh, system är ju att ni medger att vi kan knappa in det på ett ganska enkelt sätt och så lösa det på en kort varsel. Så det var nog det som, som jag säga, imponerade på uppdragsgivaren mest tror jag. Mm. Ja, och det är ju det är ingen liten uppgift om man tänker. Det är ju hur många andra flygplan som helst inblandade. Du nämnde lufttankning. Oh. de olika områden, förbudsområden, hot och sen så då att man ska dessutom då träffa den här koordinaten med, med, med kameran i det här mm. läget och inte med mm. bomben. Men, och sen så att det blir något resultat där också. Ja, men Jättespännande, jag har något annat som med Libyen? Hur, hur tidigt visste ni att det var dags att åka ner? Eh, för ni stod inte i Nordic Battle Group eh, beredskap ni som åkte ner från f 17 Nej, hur tidigt visste vi det? Svaret är sent. Mm. Alltså vi, vi, vi var nog lika förvånade som alla andra i Sverige att vi skulle skicka stridsflyg dit plötsligt. Och så skickade vi dit det som var f 01 som i huvudsaken var då från flottiljen i söder, F17. Och sen började vi liksom Kommer det vara någon rotation på det här och det vi fick från politiskt och ledningen att nej, det finns inga sådana planer. Men vi kunde ju räkna ut att skulle det bli en förlängning av det så skulle vi bli anspråkstagna. Men det var tydliga, till och med direktiv att ni ska inte, eller inom säkert, ni får inte förbereda och men vi kanske hade börjat skuggplanera för en, en personalgrupp och vi kanske hade börjat skuggplanera för liksom hur, hur ett eventuellt uppdrag skulle se ut. där Så, men, men när det blev ett beslut, jag kan ha fel, men det, det, vi i veckor innan vi åkte, mm. att det blev ett beslut på att, att vi skulle sätta ihop en flygstyrka FL02. Och det är piloter och det är tekniker och det är, är en ganska stor grupp att sätta ihop. Var det lätt beslut att åka med? För mig personligen? Ja, generellt. För, för, för gruppen så var det fantastiskt. Alltså vi satte ihop den där FL02, jag vet inte hur många vi var i personalramarna, men det gick på mindre än en vecka tror jag vi hade fyllt allting. Och för mig personligen så, så, så var det också, för mig som pilot så är det ju, hur man nu ska uttrycka sig om det här, men det är stimulerande att liksom göra det man, det man har övat för i hela sitt liv. Och så sen som jag sa, nu, nu börjar vi ha en, vi börjar ha ett flygplan, vi börjar ha en kunskap Och det känns som att vi kommer att åka dit och det är viktigt att vi åker dit för vi kommer att göra, vi kommer att göra skillnad. Och så sen, sen såklart man liksom tror på grejen också att vi kommer att göra skillnad och vi kommer att göra det på ett bra sätt och att någon kommer att få det bättre att vi ska vara här. Så, så med det sagt så är beslutet, tycker jag, ganska enkelt. Nej, men det det är kanske inte heller så många som tänker på det, men som, som ja, militär officer och särskilt då i flygvapnet med, med stridsflygsystemet när man inte hade varit utomlands någonting innan det har varit missioner från ja, armén eller markstridskrafter och allting innan att och fått göra skarpa saker. Så man har ju tränat hela sin karriär, massor med år, men man har inte kanske fått göra så mycket skarpt. Det finns incidentberedskap och sånt, men just det, den här, att man vill testa sig själv som man har förberett sig hela livet. Ja, lite så ja. Mm. ja, men spännande. Och sen tre månader i Libyen. Var det några andra saker som stack ut där? Ja, men det, det, egentligen inte, utan, eller både ja och nej. Det, det är ju såklart, liksom, allt gick väldigt, väldigt fort. Och så sen plötsligt så var vi nere i, på Sicilien då där vi stod. Och Sicilien, det blir också eh, kontrast för Sicilien, Catania, det är ju ett charterresemål. Så det, är liksom, det känns lite grann som att åka på en charterresa när vi landar ner på Catania Airport och så åker vi. Och så plötsligt så är vi på en, en militärbas, känns lite som man är på övning. Och så sen dagen efter så var jag på mitt första, min första skarpa flygning. Och så kommer man in över, ja, på vägen ner så åker vi också över medelhavet. Vi ligger på samma frekvens som sas som är på väg till Kreta. Och, um, och så sen skiftar vi en frekvens. Då går man över på, på liksom krigsfrekvensen där och snackar med AOX. Och, då, och så sen lufttankar vi. Och då man fokuserar på det. Och så sen fortsätter vi söderut. Och så flyger man in över en fantastiskt vacker strand. Vilket är eh, str stränderna i norra eh, Libyen. Då. Och så sen när vi kommer in där över fastlandet så ser man att det liksom brinner och det smäller och det släpps lite bomber och grejer. Det var liksom där man, för mig, eller för mig i alla fall, det var en riktig reality check att shit, det här är på riktigt. Så det var väl, ja just att, att det är på riktigt och att när någon tittar på en och vi får radarvarning att det är någon som tittar på oss som, som förmodligen vill göra oss illa. Så det är ju en... För det fanns flera luftvärnssystem som inte var inräknade, alltså sas 6 med mera och de ja, ganska potenta. Absolut, det var ju liksom det, det hotet vi levde med och det var ju just de luftvärnssystem du pratade om. Det är ju sånt att du kan ha gömt i ett garage och dra fram med väldigt kort varsel. Även om vi tror att vi har luft så måste vi alltid liksom ta det i, i beräkning och vi, och, och vi var ju de facto belysta av sådana gånger. Några mm. gånger. Och det är ju... Det är ju någon som inte vill oss väl. Nej, Nej men Det är också någonting att fundera på just alltså med stridsflygsystem så har man ju sån otrolig räckvidd jämfört med ja. andra och det går så fort att ja, man lämnar då en charterort och sen så är man i ett, mitt inne i ett inbördeskrig egentligen där Exakt. det släpps bomberna. Ja. Inga konstiga känslor eller så här med PTSD och sådana här saker som har varit något som man har diskuterat? Och, jag tänker inte dig personligen. Alltså, vi hade ju en, vi, vi hade ett bra um, Heter det, hemkomstprogram liksom tycker jag med stöd av Försvarsmarknaden. Sen, sen tycker jag inte i våran grupp att vi, eh, inte vad jag vet i alla fall, att vi liksom hade något jättebehov, eller man vet ju inte om man har ett behov av det förrän man liksom utreds, eller vad ska jag säga, utreds, eller du får prata med en psykolog och lite sånt där, men det var jättebra. Och sen är vi, på det sättet som vi jobbar dagligdags på en stridsflygdivision, så, så, så är vi vi är rätt väloljade och vältrimmade vad gäller sådana här saker. Så att, så att när vi går in i, i den moden att vi är på övningar eller i det här fallet ute på en skarp insats. Då fungerar vi rätt bra. Mm. Och jag kan tänka mig att det hade varit ändå lite skillnad om vi hade släppt skarpa bomber också. Även om naturligtvis, det var väl det det ledde till i flera fall. Ja exakt. Mm. Det, är, det är också en, en ganska intressant frågeställning. för att Uh, vi hade politiska beslut som innebar att vi, att vi, vi, fick, vi, vi hade ju vapen för att utöva självförsvar i, om, om vi, av andra flygplan i luften. Det fanns inget sånt hot just när vi var där. Men, men faktum var att vi hade skarpa vapen under vingarna och det har man som svensk pilot inte haft så många gånger. Uh, sen sen så, var vi, sen så spanade vi ju bara, så här, inom citationstecken, men det är ju otroligt tydligt när man är där att vi spanar på någonting och så tittar vi på bilderna och då förstår vi att vi spanar av en anledning. Och Vi spanar på de här byggnaderna eller vad det var för att det sen ska bombas på dem. Och då möter vi i, i stort sett, gör en high five på de som kommer ner och ska släppa bomber på dem. Och så Sen på eftermiddagen skickar vi en rote och fotar samma grej. Och mm. så Sen tittar vi på det det behövs släppa några mer bomber eller om mission är accomplished. Så accomplished. Så med det sagt, även om vi inte släppte bomber så, så hade jag ingen, alltså det var liksom ingen tveksamhet om att vi var högst inblandade i processen. Högst lika mycket eh, förtjänta av framgången och högst lika mycket skyldiga av det som hände på backen. Mm. Ja, så det var, det var tillfällen då man var och fotade en intakt byggnad eller bunker och sen så nästa gång man fotade då var det liksom ett brinnande inferno eller hade brunnit ut och, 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 ja, och det var människor som hade dött. Absolut. Mm. Ja, nej, Det kan jag tänka mig med, med lite diskussioner och lite, lite funderingar. Du har ju varit uppvisningspilot också under väldigt, väldigt lång tid. Exakt. Eh, en av de som har varit allra längst skulle jag nog tippa det också. Du har flugit mest och <laughs> varit uppvisningspilot mest. Eh, kan du berätta lite om hur det är att vara uppvisningspilot? Eh, jag har flugit flyguppvisning från 2002 till, vad ska jag tro, 2016-17 kanske någon gång. Där, så det, det är, vi brukar väl säga att vi ska byta kanske var tredje år och så sen av olika anledningar så blev det inte så för mig. Hur är det att vara uppvisningspilot? Det, det är typ det, det, är kanske det roligaste jag har gjort i min flygkarriär. Jag har gjort otroligt mycket roliga saker men flyg och flyguppvisning är roligt. Eh, eh, varför är det kul? Då? Jo, det är därför att då får man liksom, eller jag eh, går ju igång på att, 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 att jobba med lite perfektion och, och lite av sin när jag flyger dagligdags på jobbet om man del av ett, ett, ett lag och det är enormt stimulerande, absolut. Men eh, om man vill pyssla med något litet ego, eh, egoflygning och trimma just sin egen grej och förfina sitt flygprogram och, och sådär. Så är det också, tycker jag, jättestimulerande. Så det är roligt, fantastiskt kul. jag har fått förmånen att vara runt halva hela världen. Både med flygvapnet och lite grann med Saab också. Så att jag har fått se och uppleva otroligt mycket. Hur går det till ett, ett, ett uppvisningspass? Hur, hur förbereder du dig? och sen så hur går liksom, Om du kan ta oss liksom på en timeline från att du... Ja, till att börja med så är det ju när man gör sitt uppvisningsprogram, när man blir uppvisningspilot så bestämmer man. Man har väldigt stora mandat själv och bestämma det och vi har en ganska bra erfarenhetsöverföringsprocess i flygvapnet där vi från så att säga äldre uppvisningspiloter är med och stöttar och flyger och tycker till och ger varandra feedback och sådär. Och Så då bygger man sitt eget uppvisningsprogram som sedan juridiskt godkänns av Uh, lokal flygchef som säger att uh, det här, så här kör vi. Vad, vad innebär det? Kan du utveckla varför? Varför har man det steget? Uh, nja, men det, det är väl liksom att det, allting handlar om säkerhet uh, och det, det är ju en, en, en som godkänner ett uppvisningsprogram tittar ju väldigt lite på om det ska vara häftiga roller till vänster eller höger eller om det ska vara en, en sån loop. Men det liksom att, det, att det andas och, skickar, och, och andas flygsäkerhet och att, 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 det, att det är säkert också. Så det, det, är väl, det är jättebra att ha någon utifrån som tittar på och godkänner det här. Och så sen är det ju den eh, lokala flygchefen som, som även ger ett så kallat boffen beslut om flygning som ger dig en formell år att genomföra det här. Eh, flyguppvisning. Så, så funkar det. För det har ju varit många tillfällen, inte med svenska flygplan jag vet om, men utländska där det har varit haverier som har varit in i grupper och många har många dött. Ja. Det är också det, det kanske inte alla riktigt vet eller förstår, det här med flyguppvisning. Eh, man kan ju uppleva det som att det är liksom, li, li, lite galet, med liksom att man ska men, men, men allting är ju exakt eh, och rollarna och loopingarna ser ut exakt likadant varje gång. Det bygger, det, det, flygsäkerheten bygger på att, att det ska se exakt likadant ut om man ska känna igen sig. Och så, där. så, att, så att, gör man, Om man kommer till, sen, jag var på en flyguppvisning i Schweiz en gång där, där, där det var väldigt väldigt berget så man var liksom tvungen att göra om sitt flygprogram för att ta hänsyn till bergen. Det är ju en, det är en ganska stor process, då, liksom. både för mig som, som pilot och hur tusan ska jag lägga upp det här och så sen framför göra det flygsäkert och så får någon annan också ha en säker opinion på det och säga att, ja, det, här, det här låter rimligt, det Det är ingenting man bara skakar ur rockärmen när man kommer ner och ser ett berg där? Nej, absolut inte. Det, det liksom, jag tror inte gemene man förstår hur resigerat ett flygvisningsprogram är och det, det ska det ju vara. Så fort det handlar om improvisation eller inom, inom ja, bedömningar i luften, liksom, då, då, då äventyrar med flygsäkerheten. Och samtidigt som och är man är så nära backen och, och liksom är ute även i ut ambuloppens gränser, då måste det vara resergerat och planerat. Så du börjar med att eh, ta fram ett program som blir godkänt av lokal flygchef ja. då, som är eh, ja, verksamhetsföreträdare för då lokalt ja. eh, och får det godkänt och sen så tränar man på det eh, och sen så är det dags att åka ut till ja, en annan bas någonstans och göra en, en uppvisning. Mm. Um, hur ser det ut där då? Eh, hur ser det ut där? Nej, men vi brukar också säga så här att eh, första året man flyger så ska man försöka hålla sig, eh, hålla sig i Sverige eh, tills man har lite body på, och från år två så åker vi, kan man åka utomlands. Men när man kommer till en flyguppvisning så är det ju alltid en, varje flyguppvisning har sina egna bestämmelser och sina egna, eh, det finns en uppvisningsledare som, som när man kommer dit som bestämmer att eh, var uppvisningsområdet eh, ligger och eh, gräns höger och gräns vänster. Så Sen får man ju liksom takta in det eller se så att det inryms eller mitt, mitt uppvisningsprogram inryms i de bestämmelser som, som finns där. Mm. Och annars kan man bli beordrad och landa om man bryter mot det där ute så, så skulle det kunna bli. Mm. Utomlands så använder man ofta uh, gula och röda kort. Så, mm. att, så att om jag liksom till exempel en... en, en det finns en, en uppvisningslinje som jag absolut inte får gå över. Uppvisningslinjen är hur nära publiken får vara. Och uh, går, jag över, till exempel går jag över den, av, det kan ju ske av misstag, vind eller någonting, och då, då brukar det utdelas sig, du kommer få ett gult kort på kanske fredagens träning. Och så, sen om jag har sällan sett eller varit med om det att någon har fått två gula kort, men får du två gula kort då får man såklart ett rött kort. Mm. Och då flyger man inte med. Nej Just det. Och det är någon som står i tornet och övervakar det här då. En flyguppvisningsledare på exakt, något sätt. Exakt. Mm. Mm. Och då kan, jag har varit med om också när jag var utomlands att du kan få feedback direkt i luften också. Liksom att, uh, too low, too close. Just det. Och så man gör en man övar alltså, är det varje flyguppvisning som man gör en övning på plats innan? Oftast så är det så mm. på internationella flyguppvisningar. Då, då har man en, en uppflygning och visa eh, programmet för en flyguppvisningsledare som sen Ja, god, godkänna det och säga så här kan du köra. Mm. Så det är eh, second opinion då eller beordring av någon i divisionsledningen, lokal flygchef då, som eh, kollar och sen så är det en divisionschef som beordrar och innan det så har du dessutom övat och testat och sen så är det visa upp det ändå för vissa ja, eh, och allting är väl då. Nej. Ja. Nej, det tänker kanske inte alla på som står och tittar på att det bullrar och svänger lite utan det är ganska mycket energi. Och, Krass, in. Och, och, eh, om du då har ett flygutvisningsprogram en viss tid, hur lång tid innan går man ut och hur ser liksom själva förberedelserna ut där då på dagen? Det där är nog väldigt individuellt, men, men det handlar väl om att man ska göra en fysisk och en psykisk liksom prestation. Och det handlar väl om att gå in i sig själv lite grann och repet, det som vi säger torrflyga programmet i huvudet några gånger. Och, Tänka sig, tänka sig var, var i geografin jag hamnar med mina roller just där jag är, där och då. Och uh, helt enkelt koncentrera sig. Ja, men det är ju en, en teknik, just torrflygning, att alltså man, man mentalt förbereder sig. Mm. Det är ju ja, idrottsmän och sånt som använder ja. den typen av teknik. Och det används ju jättemycket i flygvapnet under flygutbildningen. Ja. Är det någonting du tycker det är... Um ha mycket nytta liksom för att komma i zonen eller, eller känner du liksom att du så fort du sätter dig i flygmaskinen så vet du att du är där du behöver vara mentalt? Eller har du några knep för att? Nej, men just det där att det vi kallar för torrflyga. Det du gör då, då har du mentalt gjort den här saken. I det här fallet då har du flyger din flyguppvisning på, på just den här platsen. Du har gjort den en gång i huvudet. Så att, har du gjort det en gång så då är du förberedd på ett annat sätt. När du är där och då på ett annat och så händer det någonting så påverkar det. Då, då, då liksom, när du har varit där mentalt innan så har du en större möjlighet att handla smart. Och det, är ju, det går ju liksom i, att applicera på vad som helst. Om du tänker att när jag går över vägen och så kommer det en bil som inte stannar för att hur, hur ska jag göra då? Springa framåt, bakåt. Har du tänkt igenom det en gång så då har du en helt annan mental förberedelse för det. Så att, så att eh, tänka igenom saker och ting innan. Oh, det funkar bra mm. för mig. Ja, men det är någonting som jag pratar om när jag är ute och föreläser. Också just det här att man förbereder sig, spelar på planen, mm. torrflyga och vad händer? Och även torrflyga som vi var inne på här, alltså alternativa. Vad händer om jag läser av det här på mitt instrument? Eller vad händer om det här händer? Bara man har tänkt tanken så, eh, så blir det mindre chock och man, ja, man har större sannolikhet att lyckas hantera den situationen på ett bra sätt. Exakt. Mm. Och sen så gör man, då, då har man deltankat flygmaskinen för att den ska vara lite fräsigare. så alltså man har inte fyllt upp den med full bränsletank för sitt program. Nej, vi, vi, vi deltankar. Vi, vi hänger oft, oftast av extra tanken då. och så deltankar vi lite grann för att, för att vi ska vara lätt och ha lite bättre performance. Det är både för att det ska, liksom ska se mer spektakulärt ut och plus att uh, man har lite, förutom att man har mindre bränsle, men har man lite större marginaler till, till saker och ting. Just. Men det är en annan sak som, låt säga att jag ska eh, flyga i flyg några gånger när det var skid i året då startar man i Luleå och så åker man dit med ganska mycket bränsle och, så, och sen får man ta i beaktande mycket, lite högre upp, luften är lite tunnare och man har lite tyngre flygplan. Så det är, liksom, det är samma sak där. Men är ännu viktigare att tålflyga. När jag kommer dit i år så kan vädret vara sämre än vad jag har tänkt, jag har lite tyngre flygplan Och så vidare och så vidare. Mm. Ja, väder måste ju vara en stor faktor, för man, mm. på de här manövrarna som går uppåt så ja. behöver man ju eh, ganska mycket höjd uppåt mm. där som inte behöver vara i moln. Jag tänkte också på det här med g gör vi ju normalt när vi åker ut i sektorn och gör sektorövningar. Det har man ju kanske inte alltid lyxen att göra då eh, när man ska köra flyguppvisning. Hur har du, vad har du för knep för att hantera det där? Ärlighetens namn så har jag nog inte gjort speciellt mycket. Men, men det, någon gång har jag väl gjort till mig gjort några armhävningar och, och liksom försökt om det är tidigt på morgonen och försöka förbereda kroppen på en, på en anspänning. För det är ju, om man går ju från 0 till 100 på några sekunder och har garanterat väldigt hög puls och, och, och typ en syreskuld som man är andfådd under flyguppvisningen. Så, så att såklart. Så måste man vara förberedd på en, på en fysisk eh, utmaning. Mm. Negativa g, eh, det får jag mycket frågor om också. Mm. Eh, har du någon, har, Jag vet inte hur ditt program, har faktiskt inte sett ditt program Karle. men eh, hur, kör du mycket negativa g också? Sådär? Nej, eh, jag, jag, jag provade eh, lägga in eh, lite grann med negativa g. och eh, Mest för att jag tycker att det är otrevligt i, i skallen helt enkelt. Att mm. flyga med negativa g. Så att, så att, och, och så sen har jag stor respekt för att gå direkt från negativa till positiva g. Så att, så att, Push-pull. Ja, mm. så att jag, jag gjorde det lite grann. Men, men, jag tränade lite grann så, men, men nej det var inget för mig. Jag, mm. tycker, att, jag tycker att den visuella effekten för, för Publiken, ja kanske en, en pilot som har flugit mycket förstår att nu utsätter sig piloter för något som är otrevligt. Men det är ju inte för mina pilotkollegor man flyger en utan det är för uh, allmänheten, allmänheten. Mm. Och, och de, de förstår nog inte riktigt. Uh, det obehagliga, det, ja. det, det, det får vara. Mm. Nej, för en av de första videorna på min kanal var att jag reagerade på André Brännströms flyguppvisning. Han är ju Han har varit i alla fall Saabs uppvisningspilot i omgångar. Och då har de ju, han har ju ett programpunkt där han går liksom från 9 till minus 3, tillbaka till 9 tror jag. ja. Ehm, och, ja. Och alla, jag tror en annan YouTuber, stridspilot, reagerar också här och Man sitter liksom och grimaserar som pilot när man ser det där mm. på, på siffran. Men, ja. Spännande. Ja, något annat med uppvisningspiloteriet som du tycker är spännande att, att berätta för lyssnarna? Nej, vad ska det vara? Nej men liksom, äh, det är ju man, man kanske kan tro också att, att det är väldigt glamoröst att vara uppvisningspilot. Champagne och snittar. Det är liksom ofta du flyger din flyguppvisning och sen när man landar ner och hoppar ut ur flygplanet så då har liksom publiken gått hem och när man, när man tror att man ska få folkets jubel då, då, då får man ingen folkets jubel. så, att, så att man, det, det, det får man lära sig leva med, att man, man får vara nöjd med sin egen prestation. Liksom. Mm. Hur utvärderar du? Sitter du och tittar på eller har du, man spelar ju in alla pass. Hur, hur går själva utvärderingen till? Är det som ett vanligt pass eller gör du vissa andra? Både och eller ja, som ett vanligt pass. Men sen, sen kanske man också har en dedikerad människa som man har förtroende för som har sett mycket flyguppvisning och, och liksom kan liksom bara ge en muntlig feedback på saker och ting. Men sen om man flyger så mycket, många då, då, då då vet man vad som var bra och dåligt. Jag räknar efter någon gång, att jag, inklusive alla mina träningar, så jag flyger ju någonstans runt 650 flyguppvisningar. Oj. Så att då, då kommer man ge sig själv lite feedback. Mm. Ja, det vore ju konstigt om du inte hade kunnat göra det efter 650. Nej, det är imponerande, det hade jag inte hört förut. Ja, men spännande. Vi lämnar uppvisningarna och så tänkte jag att vi skulle gå över och prata lite om haveriet också som vi inledde podden med. Kan du inte berätta, det här är alltså den 19 april 2007, ni flög vid Vidsel och utifrån den inledningen så lät det som att det var ganska bra dagar på Vidsel ur ett pilotperspektiv när man läser lågflygning och hög fart och över mot luftvärn och allt vad det var. Ja, men precis så att flyga upp i Vidsel en... Uh, vår och vinterdag uh, på låg höjd och vi, vi, vi genomförde attackanfall mot uh, Jokkmokksbasen till att börja men Det var en övning som hette Fokus. Uh, så vi övade mot luftvärnet och uh, gjorde lite anfall där. Och sen efter det så delade vi upp och vi skulle ta fram uh, fällprofiler för gbu tar som vi precis hade fått. Fältprofiler från låg höjd och i det så ingick det då att, <coughs> ganska, ganska rejäla manövrar. Så det var många, under det här passet så gjorde jag liksom många manövrar upp mot 9G och, och, och sådär. Vad är GB12 för något? GB12 är den första uh, laserstyrda bomben, precisionsbomben som vi, som vi integrerar i JAS 39. Alltså det moderna sättet att släppa bomber på med, med hög precision. Och i det här görs ju 12 är laserstyr så den kan styra med egen laser eller marklaser. Då. Mm. Ja, precis. Det är en, en frifallande bomb fast den har vingar som kan styra mot Exakt. den här Exakt. Okej. Ja, Så ni hade ju kört ganska tufft pass med mycket G-belastningar ja. då. på låg höjd under lång tid. Precis. Och... Uh... Ja, som du, som, som du läste i haverirapporten där så sen efter det passet fråga en enskilt på väg in mot eh, Vidsel. Eh, lågt och fort. Och, eh, ja, precis som det stod mm. i haverirapporten hände det. 900 km i timmen på 40 meters höjd. Ja, ja. Det, var en, det var en spektakulär händelse. Mm. Och sen så drar du ge och i samband med att du rollar upp och avlastar för att han gör eh, varvet på ordentligt så blir du utskjuten ur flygplanet. Då blir jag utskjuten ut ur flygplanet. Så du skjuter inte ut dig själv Nej. utan du blir utskjuten. Ja, fast, om det. fast just det här visste jag ju inte där och då. Utan som jag upplevde det så var det ju att precis svängde och precis kommer på medvinden och rullar upp flygplanet. och då Upplevde en, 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 en enorm smäll i cockpit och så sen konstaterar jag att huven är krakulerad. För det är det första som händer i ett utskjutsförlopp, det är att, att huven exploderar så man ska slippa skjuta ut sig genom den. Och just den här händelsen, den har för många, den upplevs som, som väldigt lång. Som att jag liksom satt i några sekunder och reflekterade över att cockpitglaset hade gått sönder. Och som att jag satt och funderade för mig själv, har, vad, blir, vad gör vi nu då? Och Så har jag också ett tydligt minne av att jag, att jag aktivt tar beslutet att jag måste skjuta ut mig. Uh, för att det, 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 det har exploderat. Jag, jag trodde att, flyg, att hela flygplanet exploderade, det kändes det som. Så du, det, du, din analys där då, att någonting har hänt som gör att någonting i flygplanet exploderar ja. runt dig? Liksom. Ja. ja, och, och, och jag, jag gjorde ett aktivt val att jag måste skjuta ut mig. Och, uh, så jag försöker skjuta ut mig, minns jag. Och jag rycker efter utskjutningshandtagen som jag kan berätta redan nu. Jag rycker alltså efter utskjutningshandtagen som, som hur de satt i väggen För det är det som jag drillat mest då från början. Mm. Så jag rycker efter handtagen till, på båda sidorna av mina knän. I jag så sitter handtaget mellan benen. Så jag rycker på fel ställe. Och fick ju Alltså inte tagit en utskjutningshandtag. Jag har också ett, ett, ett minne av att jag, liksom, jag, jag gör ett försök till och försöka hitta handtagen men jag, jag får inte tag i dem. Så, att, så jag, jag, jag konstaterar som att det, jag kommer inte att lyckas skjuta ut mig för jag hittar inga handtag. Hur, hur var den känslan? Ja, det var ju, det var ju det konstaterar jag och så sen konstaterar jag att, jag att jag var i luften och så sen konstaterar jag liksom att jag ser eh, marken komma mot mig och då var jag ju kanske på ja, 80-100 meter efter att jag skjutits upp en bit och mm. tumlar i luften och är väl förmodligen, då, då är ju skärmen på väg ut. Men, men, jag konstaterar att jag inte har fått tag i något utskjutningsantag. Jag konstaterar att marken kommer mot mig. Så att jag har också ett jättetydligt mening att jag konstaterar att nu, nu, nu är det här över. This is it. All right. Och jag liksom på något sätt också. För att du inte har skjutit ut dig så tror du att du ja. kommer att slå i marken. Ja, själv. Så, så jag liksom har, har liksom... Jag kan, som jag brukar säga, kan, kan, om man kan säga så, skryta om att jag har en... en, en eller jag har en dödsupplevelse uh, där liksom. för mm. jag, jag, hade, jag hade mer eller mindre förlik med den tanken. Att så här blir det. Och, uh, uh, men sen precis efter det så då, då ryckes det ju till i axlarna och, och liksom då blir jag upplever allting knäpptyst och så hänger jag i en fallskärm. Och allt det här går ju på, jag vet jag, fyra tiondelar kanske. Det mm. som jag nu beskriver som, som fem minuter långt. Uh, hänger i skärmen. Konstant, men då, då Bärande skärm på kanske 60-70 meters höjd. Det är ju extremt lågt då för de som inte eh, hoppar fallskärm så ofta. Ja. Att få det. Ja. Och eh, han, eh, det är också liksom mina händer börjar gå då. Det som jag öva tidigare i karriären eh, övar man ju på. Eh, Ja, utskjutning och vilka handgrepp jag ska göra med masken och hjälmen och hur jag ska göra med fallskärmen och styra fallskärmen. Så mina händer for och gjorde det här tills jag även där konstaterat att jag gör ju viggen handgreppen. Alltså jag gjorde, jag gjorde ja. fel handgrepp. Ja. Så jag liksom, och det här gick också kanske på två sekunder. Jag konstaterade att nej, jag gör fel handgrepp. Mm. Så jag sa till mig själv, stopp mm. nu, och Nu landar vi bara. Mm. Fel, fel aktion kan ju förvärra en situation ja. kontra att inte göra någonting. Ja. Så att jag landade ner där då i skogen precis söder om flygledartornet. Mm. För du har skjut, blivit, ja, blivit utskjuten precis i anslutning till basen eftersom du ja. flög in över basen ja. och bröt uppe i varvet. Då. Mm. Precis, så att när jag stod där i skogen sen så då, det var det precis som en sån här dröm som man ibland vaknar från och tänker att var det här på riktigt mm. eller var det på låtsas? Men jag tänkte att det här är nog på låtsas, det är nog en, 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 en dröm. En, okay. en dröm. Och så liksom en obehagligt äh, tydlig dröm. Äh, men där står jag och så sen någonstans börjar jag höra äh, brandkåren tjuta och jag liksom kommer fram till att det här är nog ingen dröm. Okay. Och så sen som man fungerar som människa eller jag fungerar som människa så söker man direkt vad gjorde jag för fel? För mm. det är jag som har gjort någonting. Mm. Äh, så då börjar jag liksom, för jag är ganska lågt men inte så lågt. Men äh, jag börjar till och med... Jag, att du har flugit in i något? Jag har flugit in i, mm. i flygledartornet kanske. Så jag tittade liksom mot, jag såg ju det från där jag stod. Men det såg ju rätt intakt ut. Det var ut. helt. <laughs> så det var inte det. Och, men sen, sen var jag nog eh, överens om att förmodligen så har flygplanet gått av. Eller gått av och exploderat. Mm. Så jag har tänka där nu, nu har de någonting att fundera på på Saab. För mm. det där var inte bra. Nej. Du, ingen, inte, så det är de här typerna av tankar, det är inte det här åh vad skönt att jag lever utan direkt så börjar du analysera vad det är som har hänt och varför. Ja, det är, och, ganska, ah. det är ganska intressant hur man funkar som människa. För jag tänkte på det och så sen tänkte jag att nu kommer det säkert bli flygstopp på det här flygplanet och då, den här övningen fokus vi är med, det kommer bli stopp i det, det var tråkigt. Och vad ska grabbarna säga som inte får flyga nu på säkert flera dagar. Mm. <laughs> Det är ganska irrationellt i efterhand ja. alltså, så, såklart. Nej, just den tanken att, att jag var glad att jag levde, det, det tog flera liksom. ja. dagar. Och då ändå trots att du hade hunnit tänka tanken att ja. nu, är det, ja. nu är det slut snart. Precis så. Mm. Och för lyssnarna och tittarna så utskjutningsförloppet är ju då, precis som du var inne på Stefan, att man har en pentylsubin som spränger huven så att man slipper åka genom den. Och Sen så är det en trestegsraket, man sitter ju på, en, på en raket ja. när man flyger, som skjuter ut stolen med föraren på. Och sen så separerar man från stolen och fallskärmen utlöses lite förenklat. Då. Mm. Ehm. Allt gör automatiskt. Allt gör automatiskt ja. Förutom att dra i handtaget. Nogsa, tog men, Nogsa, till och med Nogsa, det, det här fallet nog så automatiskt. automatiskt. Ja, det var också automatiskt. Och, eh, du frågar sig säkert många här nu, vad, vad berodde det här på? Då? Hade du flugit in i någonting eller vad var det som, som hade hänt? Nej, det var ju så här, jag var inne på det lite grann här tidigare när vi pratade om övergången 39 Adam till Caesar. Caesar fick vi 2006 och allt var inte moget då när 39 Caesar började fly flyga och den varianten vi fick, mycket var moget men inte allt bevisligen. Och vi skulle åka, på, vi skulle åka till, till Alaska som jag sa, så det var lite, allt var rätt så forcerat. Och en av grejerna som, som var nytt var ju utskjutningsantaget eh, som var gjort i hårdplast som en eh, trekant som sitter mellan benen. Då. Och den här hård plasten, eh, När det blir tränger för, för en triangelformad sak mellan benen så då kommer den att påverkas uppåt. Och det var precis det här som hände, då, att mina, mina ben trycktes ihop, g växte och så blev det för trångt för den här, den här triangelformade grejen som trycks uppåt. Då. Så att eh, min sväng, mina ben, mina g eh, startade ett utskjutningsförlopp. Då. Du har kört mycket knäböj helt enkelt ja, på, på gymmet? det var mycket snack om mina tjocka lår där ja. ett tag. Det var ju så till den milda grad att alla piloter i flygvapnet fick mäta sina lår och man diskuterade lårstorlek och vad som var farligt. Okay. Men sen står det ju i haverirapporten om man läser den nog att omfånget på låran, eller låren, pilotens lår har inget att göra med. <laughs> <laughs> så du, du, dina lår är då officiellt godkända av Statens haverikommission? Ja, jag hade en ja. period där när jag var nere på Saab i samband med det här Det var det många som inte tittade mig ansiktet utan bara tittade på låren. <laughs> De objektifierade det alltså. Exakt. Hur var det att, att liksom ge sig tillbaka i, i flygningen efter det här? Var, det, var det, som Man pratade lite om det är upp på hästen och allt mm. det här? Och Det kan vi skriva under på. Det, det, för mig så gick det fort. Och Jag var väl så här att jag tänkte att kan vi liksom, jag började ganska snabbt tänka att det var något tekniskt och det kanske hade med stolen att göra. Jag började bara några timmar efter så började jag tänka, undrar om, undra om det var så här alltså, som, som, som det sen var. och Jag tänkte redan då, är det så? så Då är det bara att ja, göra om utrustningsavtaget så är det bara att fortsätta flyga. Så att, så, i, I och med att det var teknik för mig så hade jag liksom inga, inga dubier alls eh, om att flyga. Jag tror jag aldrig tänkte tanken att jag inte skulle flyga. Utan det var liksom bara hur, hur, hur snabbt kan vi komma igång med det här? och eh, så jag, det här var på en torsdag och uh, sen uh, gjorde jag Jag åkte hem över här igen och gjorde läkarundersökningen på måndag. Och sen flög jag 39. Nej, fel, jag SK 60 på tisdagen. Lite grann för att känna hur, hur hjärnan mådde och sådär. Uh, och men du var godkänd läkaren? De, för man prata om det här att man får bara göra tre utskjutningar. Det finns ett rykte som går och så. Men det är ju en läkarundersökning som liksom... man, man gör en, en, en sån 1B undersökning sån som som vi gör varje år. En, en, en förnyad sån gjorde liksom och prata med en psykolog också lite grann om eh, hur det känns och är vi mogen för det här och, och så upp på hästen på tisdagen i en tvåsitsig SK60. Och det var ju flygstopp på 39 C då, men däremot så flög vi fortfarande 39 Adam, så jag flög båda då. Så på onsdagen flög jag 39 Adam. All right. Och faktiskt på torsdagen flög jag en flyguppvisning med 39 Adam. All right. Så det gick fort. Extremt fort. Mm. Mm. Precis. Mm. Så, att, så upp på hästen, och det kan jag skriva under på. Mm. Jag tror att om, om det går för länge, så... om man beslutar sig för att jag ska gå vidare med det här, vad den kan vara. Så då gör det så fort som möjligt. Och för annars eh, kanske man börjar brottas med sina hjärnspöken. Mm. Och i det här fallet hade du ju inte gjort något som helst fel heller. Nej, eh. exakt. Exakt, en viktig grej där. Att, att några viktiga saker, en, en jätte, kanske den viktigaste saken, det var att ingen gjorde illa på backen. Det har jag över. Uh, det sa jag, men när jag stod i skogen där så tänkte jag, det, det var faktiskt det första jag tänkte på, Fasan, det är väl ingen som fick flygplan i huvudet. Mm. Fast jag kunde liksom säga att nej, men så var det nog inte. Och då, då hade det varit så att, så att jag har nog lagt flygplanet på någon så hade det, det, hade varit, det hade varit extremt jobbigt. Uh, så det är viktigt. Och så sen för mig också att, att det var en teknisk sak som man snabbt kan påvisa. Så, så, då kunde jag gå vidare enkelt. Mm. och Från eh, kollegorna på divisionen och så, vad, eh, vad, vad sa de när du kom gående? Du blev väl hämtad med helikopter förstås? Ja, första, första kommentaren jag fick av en kollega, han frågade varför sköt du ut det? Ja. ja, så eh, jag, vet inte. Vi får gå <laughs> och snacka om det här. <laughs> Svara nu. <laughs> För, för de, de ju på, det var ju några som tog på backen och såg när jag mm. flög över så såg de bara mig komma och svänga över och så sen hoppar jag. Ja, just det. Så de frågade mig varför. Mm. Jag vet inte. Okay. Nej, det gjorde du inte heller. Du sköt ju inte ut dig. <laughs> ja, vi kan skratta åt det just för att det går bra och det är ju liksom ett bra sätt att hantera ja, men saker som är svåra är ju att använda humor. Liksom ja. och... Och just när det har gått bra också. Sen är det ju bara, det är Guds försyn att det hände där det hände också. För att utan att gå in helt i tekniken bara, vad det var för fel på stolen. Men det här skulle ha hänt förr eller senare. Mm. Uh, om vi skulle välja någonstans där det ska hända. Så är väl en, en, en tallskog utanför. tallskog i, mm. i Norrbotten det var ganska bra att det mm. hände. Och inte på en flyguppvisning i Indien med en miljon besökare. Nej. Nej, vi har haft extrem tur uh, i flygvapnet med 39-systemet får man ändå säga. Uh, Vattenfestivalen till exempel, att ja. ingen dog där och att alla... Eh, nu är det en thailändsk kollega som tyvärr har förlyckats i 39 ja. men annars har vi ju varit förskonade från dödliga haverier ja. även om exactly. vi haft våra haverier. Så. Ja, ämen, spännande, och då är du medlem i någon sån här Martin Baker Club nu då? Eh, och får särskilda diplom på väggarna och sånt där. Ja. Martin Baker är ju Ja, mm. det, är också, det finns en liten kul skröna kring det där också. Det var ju... Efter när, när dammet hade lagt sig så satt jag hemma och från från kväll och så gick jag in på Martin Bakers hemsida då, då finns det att du kan klicka och apply to Martin Baker Thai Association. Så jag gjorde det då. Så att, och så sen fick jag eh, efter ett tag ett handskrivet brev tillbaka och då skrev de så här att this has went up to the board och vi har tittat på det här och eh, statuterna för att få vara med i Thai Association ska vara om man aktivt valt att skjuta ut sig för att, för, att, för, att, för, att, för att spara sitt liv. Mm. Och det har ju du faktiskt inte gjort. Så vi gör så här sa de att du får ett, jag fick en slips och så fick jag ett märke här på axeln. Fast jag fick inte vara med i The Thai Association. Du åkte på det finstilta alltså? Ja, jag åkte på men sen, sen gick det några år och då såg jag in på samma sida och så sen applierade jag igen. Ah, okay. Listigt. Och då, då frågade de om vi känner inte riktigt till ditt haveri men då bifogade jag haverirapporten och lite sånt och så sen fick jag till promo. Nu är jag full du är fullvärdig med Och en member. slips till fick jag. En slips till, okej. Okay, så du har dubbla, dubbla slipsar då? <laughs> ja, vi hoppas att det stannar vid dubbla slipsar och inte en tredje också. Ja, nej men kanon Stefan. Vi, vi, du har varit i divisions, divisionsledningen också. Kan du prata något om det? Jag har jobbat som ställföreträdande divisionschef i kanske fem år på Urban Bro. Mm. Det har jag gjort och det är ju det är grymt roligt, det kanske är det roligaste. Jag har haft mycket roliga positioner genom åren, men, men det är ju, det kanske är det roligaste. Och varför är det så roligt? Och därför att är du ställ, ställföreträdande divisionschef, jag brukar jämföra det med vad som är, då har du, du coach i ett hockeylag. Du har ditt hockeylag. Är du divisionschef, <coughs> kanske någon som säger emot mig, men är du divisionschef, då är du lite mer eh, sportchef. Och, eh, men istället för trend, divisionschef, då, då leder du laget lite grann i den dagliga verksamheten och coachar och bestämmer hur träningarna ska se ut. Ja, Specialcoachar folk och ja, får laget att må bra. Mm. Jätteroligt. Mm. Och varför har du inte gjort karriär då inom citationstecken? Det är på vad man menar med karriär. Varför har du inte varit i Stockholm och läst och. Siktat på det ja. Nej, det där har jag aldrig alltså jag, jag, det där har aldrig tilltalat mig riktigt. Jag var i Stockholm och läsa saker. Det skulle bara slut med att jag var ute på kvällarna och käkade hamburgare och drack bärs. Och eh, nej, men skämt åsido, eh, jag tycker det är så roligt att vara på jobbet och flyga, just flyga och har ju verkligen fallit mig i smaken. Och, eh, jag skulle gärna vara divisionschef men jag är inte beredd, eller jag har aldrig varit beredd att göra det som krävs för att bli divisionschef. Så att, eh, och vad är det som ja, krävs? Ja, det är att du, att du går med, med militära högre utbildningar helt enkelt. Mm. Som, som, som tar tid både från jobbet och framförallt familjen. Och liksom, och bort. Det är en ganska stor uppoffring tycker mm. jag. Alla gör vi i våra egna val men för mig och för min familjs situation så har det varit smartast tycker jag. Eller tycker vi. Du har ju varit borta ganska mycket hemifrån ändå tänker jag. Vi, som stridspilot har man ju ja, incidentberedskap och övningar. Tjänstresor ja, med, mera, med mera. Exakt. Jo, nej, det behövs ingen mer var. Nej. nej, precis. Så du, är, du håller dig kvar på division och flyger flygplan? Jag håller mig kvar och flyger flygplan, ja. Precis. Jag, jag gjorde en kortare, eller kortare, jag var i tre år jobbade som huvudlärare stridsflyg på FBS. Då, eh, men det är också ett fantastiskt jobb. Eh, då är man ju lite grann eh, vidareutbildar eh, övriga piloter på både i lite ledarskap och Lite flygning och så sen är man, är man lite grann känslospröt ute på alla divisioner. Så att, så att uh, man åker omkring, på division, flyger på alla divisioner och uh, träffar mycket folk och, och väldigt, väldigt flygrelaterade prylar. och Det, det är min grej. Mm. Så det gjorde jag i tre och ett halvt år. Så det var. Och så sen efter det så är jag tillbaka på samma ställe mm. och det passar mig. Och vad är din roll nu? Min roll är egentligen, jag är en vanlig pilot. Mm. Vanlig pilot på division och med det så är det ju, förutom att vara en vanlig pilot och liksom delta i incidentberedskap och sånt, och, men framförallt reproducera oss och, och vara en instruktör och utbilda ungdomar. Mm. Är det sista kvistfria virket slut nu när det gäller? Jag hade velat säga ja på den, men, men så är det. Vi har... Vi har vi har fantastiskt duktiga elever. Mm. Och det är ju, eh, enormt stimulerande att jobba med, med kids, som jag kallar dem, som, som, som älskar att gå på jobbet och, och vill bli bra. Oavsett om du håller på med flygning eller vad som helst. Det är ju sjukt stimulerande. Och vi har, eh, vi har bra elever. Mm. Ja, men det är roligt så, att en finns det hopp. Än finns det hopp. Jag tänkte vi skulle avsluta med två, två frågor kvar. Det första är, du har flugit under väldigt lång tid och som sagt som du har lite kvar på divisionen i olika roller. Håller kroppen? Kroppen håller bra. Faktiskt, jag har, peppar peppar, tagit det där. inga skavanker. Jag har eh, någon period haft lite ont i ryggen om det, men det är förmodligen för att man är, <här> blivit gammal, då, gammal och tjock gubbe. Så det tror jag alla i 50-årsåldern har någon gång. Men... Jag har ingenting som, som jag kan direkt relatera till flygningen. Inga. Vad beror det på då? Att du hållit dig? Är... Var... Bra fråga. Uh, jag vet inte. Men, men liksom hållit mig i normal form och jag haft lite tur kanske. Tränat låren mycket? Tränat låren mycket. Mm. Ja. Lagom tjock, medelålders i sina bästa år. Mm. Som Karlsson på taket. Mm. Kanon. Den sista frågan jag har eh, Stefan, det är, innan jag tänkte släppa dig. Det är det här, du var inne lite på det här med ledarskap. Det är någonting som jag eh, pratar mycket om och reflekterar mycket kring. just och, ja, Jag har ju lärt mig allt jag kan i, i princip i flygvapnet och, och på, på division just det, för det är en fantastisk miljö. Vad, vad kan du säga liksom lite generellt? Du var inne på det med, med eleverna och det. Vad, hur jobbar ni med det? Du är ju, eh, ja, liksom, ryg, Ryggraden på division blir ju i någon mening med den erfarenheten du har och mm. det måste vara oerhört värdefullt att ha dig. Jobbar vi, med, vi, vi, vi jobbar väldigt mycket med, med bygga laget. Liksom ha en, ha, jag säger grundstommen till att liksom ha en fungerande verksamhet på en stridsflygdivision är att du har ett starkt lag. Så att, så att innan man liksom börjar lära sig saker och innan du gör någonting så gäller det att liksom se till att du, har en, att du har ett starkt lag och att du har en kåranda i gruppen som liksom, då man är beredd att göra saker och ting för varandra. För vi turas ju om, liksom just idag så är det jag som är instruktör för den och den människan. Men sen eh, någon annan dag så är den yngre killen eller tjejen eh, instruktör åt mig i någon eh, annan sak som hon eller han är expert på. Så att, så att du måste ha den stämningen i gruppen att vi liksom eh, lär av varandra. Eh, och så sen måste man jobba en annan nyckel till framgång är att man jobbar aktivt med det hela tiden. Alltså det är liksom att, att ha, en, ha, en, ha en bra grupp, ha kul på jobbet, ha en grupp som funkar, ha ett bra ledarskap där man har förtroende för varandra. Det måste du jobba med hela tiden. Som du du liksom på fredagen när du går hem från jobbet och känner att nu har vi det bra, det här går bra. Och så sen kommer du på måndagen på jobbet, då har vi kanske bytt en ställe för att träna divisionschef, vi har två uh, instruktörer som har stuckit, två nya. Då har du en helt ny spelplan. Då måste du liksom aktivt också fundera, på vad har vi att jobba med nu den här veckan och sen kanske du i med redan på torsdag, då är vi back on track igen. Men du måste liksom ha respekt för det här och hela tiden ta det i, i hänsyn. Och jag tycker också att, liksom att jobba i en sån miljö där man, där man aktivt, det är lite grann, ju, ju äldre jag blir, så tycker jag att det, det är liksom kul att, eller det är stimulerande att liksom se att vi har kanske någon snäg någonstans där. så alltså sen med ganska små medel så lyckas man påverka det till att det blir bättre både för den enskilda individen och för gruppen. Och liksom att se att vi når framgång. Det är ju enormt stimulerande. Vad kan det vara för, för snags? Nej, men det kan väl vara liksom, uh, ja, alltifrån liksom, uh, mjuka saker, att man, man, man ser att någon uh, inte mår bra eller har något lilla personligt eller någonting. Och liksom man sträcker ut handen, hur kan jag hjälpa dig med det här? Och så sen lyckas man göra någonting så att vederbörande trivs bättre på jobbet och uh, faller in i laget. Och liksom. Eller om man har någon som faller ur ramen på normer och värderingar liksom som vi har i gruppen och så sen kanske vi får knuffa in eh, så man kommer på rätt riktning och så sen säger man att nu är vi on track igen. Det är ju oftast så, så när det inte går så bra i en grupp så kommer man ju tycka att fasen vilket jobb det här krävs för att det ska bli bra. Men ofta så är det inte så stora saker. Utan, snacka med varandra och liksom gör de där små knuffarna så, så blir det ofta bra. Det, det tycker jag är stimulerande. Och det grundar sig ju i att man har den här tilliten till varandra för att man har byggt laget från början. Just ja. så att man vågar berätta om det. För det är någonting som jag också reflekterar mycket över. just att På en division så är man ju, ja, det, det är extrema vinnarskallar. Alla vill lyckas, alla vill bli duktiga eh, och ha höga krav på sig själva mm. och på varandra. Men det finns ju en, en väldigt värme omtanke också. Mm. Det är ju inte någon eh, kultur på det sättet som kanske folk, jag vet inte om folk föreställer sig det, men utan det, man känner varandra väldigt väl efter ett par år. Mm. Och, och, och kommer man på jobbet en måndag och känner att, att, det, att vi inte är där, så då, då är jag den första och säga att vi måste göra någonting åt det. Man kan skratta åt våra teambuildingar och liksom, och, och som, som ofta man gör i roliga former, men det är ju den dagen det, det brinner och liksom, man råkar ut för ett eller du åker till Libyen, det är enormt viktigt att känna varandra. För att du kan inte, den dagen du ställs inför en kris eller du ska göra en skarp uppgift, det är inte då du ska lära känna varandra. Då måste man må veta var man har varandra. Mm. Ja, då är det ju för sent. Ja. Mm. Ja, men spännande. Är det någonting som jag inte har frågat dig om, Stefan, som du tycker att det här är spännande att höra för lyssnarna? Eh, du, du, du har bjudit in till att jag ska få prata mycket om mig själv. Så att, eh, det har igen. varit en bra podd, om man <laughs> <drodde. laughs> Jag <laughs> är nöjd. Ja. Ja, men jättetack till dig Stefan. Och, um, vi rundar av där. Eh, ni kan, ja, har du några sociala medier förresten Stefan? Nej. Nej. Eh, så ni kan inte kontakta Stefan, men ni kan kontakta mig. Och, eh, ni får gärna hjälpa oss genom att lämna en femstjärnigt betyg på Spotify och Apple Podcast. Eh, gilla videon om ni tittar på YouTube. Jag delar det här avsnittet med någon som ni tror kan ha nytta av det och som är intresserad av det. Allt det här hjälper oss att nå ut till fler människor så att vi kommer rätt i alla algoritmer där ute. Vill ni stödja podden på andra sätt så finns det ju en merch ja, en merchshop, även om du har ett inne Stefan, och köpt något än, på 9xg.se som vi släppte här för inte alls länge sedan. Så .se, där kan ni gå in och titta. Ni kan också bli månadsgivare och då får ni en tillgång till en grupp där jag publicerar kommande gäster i podden. Där ni har möjlighet att ställa frågor i förväg också. Och hittar ni på kofi.com. Jag lägger det nere i beskrivningen. Och Ni kan naturligtvis också köpa mig en kaffe via Swish. Vill ni att jag ska komma och prata lite föreläsning med ledarskap och sånt som vi avslutat med idag här så kan ni prata med mig också. Alla länkar i beskrivningen. Och Avslutningsvis så går våra tankar till alla de ute som hjälper oss att få leva ett liv i frihet, ett liv som vi själva väljer. Poliser, försvarsmaktsanställda och frivilliga, tull, kustbevakning, räddningstjänst, ja all sorts blåljuspersonal. Tack för er insats. Och till alla de som omkommit under insatser och övningar här hemma och borta, ni är aldrig glömma. Och idag då, så såklart så riktar vi ett extra stort tack till major Stefan Kale och hans stridsblodkollegor som ser till att vår luft även fortsättningsvis är fri. Jag finns på alla olika platser under snabla Max Lindman. Stefan får ni inte prata med, men till nästa gång, det här var Max och Stefan Fly.